Vet du vad det är för dag idag? Ja, det är torsdag. Ja, det är torsdag. Ja, jag vet att, ja. Men vet du vad det är mer för dag idag? Va? Det är 4 dagar kvar till dopparedagen. Ska vi bada? Ja, jag vill bada. Ja, jag vill bada. Men jag kan inte bada. Men du inte kan? Nej. Julen står för dörren. Jag kommer inte ut. Du kommer inte ut?